Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar statsminister Ulf Kristersson och justitieminister Gunnar Strömmer. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer presentationen och sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats regeringen.se. Välkomna hit. Jag beklagar att ni fick vänta. Kommer direkt från regeringssammanträden. Och de går alltid före presskonferenser. Jag ber om ursäkt för oartigheten. Får jag först säga ett ord om det som hände i natt. Vasastan i Stockholm. Den tredje dödsskjutningen den här veckan. Det säger någonting om vad som händer i vårt samhälle just nu. Det säger också, tror jag, någonting om att de här gängen som vi nu upplever i Sverige och aldrig har upplevt förut och inget annat land i Europa upplever någonting liknande. De kommer alltså inte sluta av sig själva. Jag tror vi ska ta in det på allvar. De här kommer inte sluta av sig själva. De kommer att fortsätta tills de antingen är inlåsta eller utkastade. Inlåsta om de är svenska medborgare och begår brott. Tvingas lämna landet ifall de inte är svenska medborgare. Det är inte lättare och inte svårare än så. Det här kommer inte upphöra av sig själv. Allt tyder på att det här är ständigt nya följdkonsekvenser. Det är hämnd på hämnd. Det är grupperingar som skiftar, som ibland ligger i krig med varandra, som ibland bedriver inbördeskrig i sig själva. Jag tror vi underskattar inte vidden av den här otrygghet som det här skapar. Om det vill jag också ha sagt att vi kommer göra det som krävs. Vi kommer göra det som krävs för att stoppa de här gängen. Vi tänkte idag säga några ord om det samlade rättspaketet i den budget som presenteras om knappt en vecka. Gunnar Strömmer kommer att säga det allra mesta. Det jag vill säga egentligen bara inledningsvis att vi håller på med ett paradigmskift i svensk rättspolitik. Och det är stort och det är brett och det är djupt. Och det handlar ju om en kombination av den organiserade brottsligheten. Det handlar om de hot som vi möter mot Sverige och svenskar och svenska intressen runt om i världen. Som i sin tur handlar om geopolitik och många andra saker. Och vi pratar inte bara om detta utan vi betalar för det också. Vi kommer alltså sammantaget har ökat budgetsatsningarna på den samlade rättspolitiken med 21 miljarder kronor. Det är historiska mått mellan 2023 och 2026. 90 miljarder kronor sammanlagt kommer det här att kosta. Och vi menar att det här är nödvändiga utgifter för att ge trovärdighet till att vi lägger om politiken. Man kan alltså inte prata fram varken lagstiftning eller fler människor som begår brott i fängelse, utan det är nödvändigt också att betala för detta. För att göra en historisk parallell så ska man titta på försvarsutgifterna. Ständigt höga ambitioner i ständigt nya försvarsbeslut som inte matchades upp med motsvarande pengar till försvaret. Det håller inte i längden. Det blir ihåligt både för svenskar och för alla runt om i världen som tittar på våra beslut. Får jag innan jag lämnar över ordet till Gunnar säga bara någonting om några enskilda saker som vi nu genomför, men som om de hade varit genomförda hade haft enorm betydelse. Om vi hade haft visitationszoner redan i Sverige så hade Uppsala nu kunnat bli en visitationszon, likt Christiania i Köpenhamn. Där polisen har fått extraordinära möjligheter att helt enkelt ta de vapen som finns bland de människor som de misstänker rör sig i kriminella miljöer. Det hade kunnat vara på plats just nu. Hade vi nu haft ett system med anonyma vittnen så hade många av de människor som ni ser i medierna nu vilja uttala sig om de slipper att vara på bild och med namn kunnat berätta för polisen och för rättssystemet vad de har sett och vad de vet. Hade vi nu haft ett system med kronvittnen
då hade vi fått de människor som själva är livrädda att skjutas ihjäl i gängen att berätta vad de vet om gängen mot att själva komma något lindrigare undan. Jag säger inte detta för att säga surt sa räven, utan bara säga att det här var saker som fanns på bordet, vi ville genomföra det, det skulle kunna ha varit på plats. Nu ser vi till att allt det här kommer på plats under de kommande åren. Och allra sist, hade vi idag haft ett system med sekretessbrytande regler där huvudregeln var att polisen och socialtjänsten och skolan kunde dela information, då hade de 13-åringar som nu riskerar att själva skjutas ihjäl kunnat upptäckas mycket, mycket tidigare och till exempel kunnat lämna de familjer där de växer upp i brottslighet. Med detta, Gunnar, över till dig. Tack så mycket. Och som statsministern beskriver har vi ju hanterat en exceptionell situation med en grov organiserad brottslighet som är systemhotande till sin karaktär. Och det visar ju inte minst då de senaste dagarnas mycket allvarliga våldsdåd i Uppsala och händelser också på andra håll som har kopplingar till kriminella nätverk. Och det är klart att när de här nätverken nu ger sig på att hota och försöka döda varandras familjemedlemmar och genom det också utsätter helt oskyldiga människor för stora risker. Ja, det har också många gränser passerats. Och bara för att säga det självklara, men som ändå är svårt. Ingen av oss får vänja oss vid det här. Vi får helt enkelt inte trubbas av. Och med systemhot menar vi ju att brottsligheten är förstås förödande för brottsoffren och för brottsoffrens anhöriga. Men den underminerar också rättstryggheten för allmänheten och hotar i förlängningen det öppna och fria samhället. Och det är det ljuset som man ska se den stora omläggningen av rättspolitiken som regeringen nu genomför i syfte att trycka tillbaka den här brottsligheten och i fullt medvetande om att det kommer ta tid ta fram allt sånt som krävs för att kunna vända utvecklingen och med tiden inte bara hantera utan också på allvar kunna ta itu med de här problemen. Och det handlar om en rad olika saker, effektivare verktyg till brottsbekämpningen, straffskärpningar, tidigare och tydligare reaktioner för unga som begår brott eller för den delen unga som ännu inte har inlett en brottslig bana men som på ett tydligare sätt både genom krav och reaktioner och omsorger ska hållas borta från den banan. Och som statsministern var inne på i sin inledning så är det ju så att väldigt mycket av det som vi drev i opposition som vi la på bordet hösten 19 där de här frågorna stod i fokus i ljuset av dramatiska skjutningar som då skedde. Väldigt mycket av det som vi nu genomför fick vi inte stöd för då. Och nu när många vill bidra, och det tycker jag är utomordentligt välkommet, så blir det ju också sanningens minut. Exempelvis Socialdemokraterna är nu beredda att stödja anonyma vittnen, visitationszoner, att kriminalisera deltagande i kriminella nätverk. Eller det finns så att säga en modell med kronvittnen, men den har inte tillräckligt bett. Det finns inte en tillräcklig effektivitet och kraft i det systemet. När vi nu ser över det kommer det finnas stöd från Socialdemokraterna och andra för att göra det. Dessvärre har ju avsaknaden av det stödet gjort att vi kanske som land har tappat åtminstone en, men dessvärre kanske fler mandatperioder. Nu är vi där vi är. Nu har vi en majoritet i Sveriges riksdag. Andra är välkomna att ansluta sig om man på allvar vill bidra till att vända utvecklingen. Justitiedepartementet är motorn i det här reformarbetet, men vi gör det väldigt nära samspel med andra departement och förstås också en lång rad myndigheter. Det här är ett sätt att beskriva vad som nu är på gång, där vi både nu genomför saker väldigt konkret i närtid, forcerar utan att på något sätt äventyra kvaliteten i utredningsarbete för att kunna ta viktiga grepp framöver. Jag ser fram emot att nu den 1 oktober se nya viktiga verktyg i händerna på polisen, möjligheten att använda hemliga tvångsmedel preventivt, alltså möjligheten att
utan att det finns en konkret brottsmisstanke rikta avlyssningen mot de kriminella nätverken för att kunna få underrättelse för att förhindra och förebygga att den sortens skjutningar som vi nu ser överhuvudtaget äger rum. Och det är glädjande att vi fick igenom det. Jag noterade att delar av Socialdemokraternas underlag, Vänsterpartiet, röstade emot det. Det beklagar jag. Jag hoppas att alla ska vilja sluta upp bakom andra liknande, förvisso långtgående, men helt nödvändiga steg som vi nu ska ta framöver. Med detta sagt så kan man inte komma runt naturligtvis att effektivare verktyg, en annan och mer effektiv strafflagstiftning med mera också förstås förutsätter ekonomiska resurser så att man kan få fullt bruk för de effektivare verktyg som vi nu trycker fram i hög takt. Och vi kan konstatera att vi nu, som statsministern var inne på, gör en över tid förstås rekordartad satsning på rättsväsendet. Och det inleddes alltså redan med den, ska säga, första budgeten för det här regeringsunderlaget, det vill säga den budget som lades fram av M, KD, SD och oppositionen som gick igenom riksdagen hösten 21 inför budgetåret 22. Och förra hösten följde vi upp den satsningen då vi i regeringsställningen lade då reformer motsvarande 3 miljarder kronor för 23. Och trots ett svårt ekonomiskt läge så kan vi nu fullfölja de satsningarna och fortsätta prioritera rättsväsendet. Och vi tillför helt enkelt de medel som behövs för att kunna genomföra den här omläggningen också i praktiken. Som statsministern sa, under åren 2023-2026 beräknas alltså rättsväsendet som helhet växa från 69 till 90 miljarder kronor. Det är en ökning med 21 miljarder kronor. Och ser vi då i ett lite längre perspektiv från, ska vi säga, den senaste S-budgeten 2021 till då 2026 så beräknas anslaget öka med mer än 55%. Jag vill understryka att vi värnar hela rättsväsendet. Alla myndigheter, alla aktörer i rättsväsendet måste finnas med i den här långsiktiga satsningen för att helheten ska hänga ihop. Lika fullt i den här budgeten finns det tre tydliga prioriteringar för att öka tryggheten och stärka säkerheten. För det första så stärks polismyndigheten. Antalet polisanställda ska fortsätta öka och vi säkerställer att polisen får de resurser myndigheten behöver för att kunna säkra den fortsatta tillväxten. För andra så kommer kriminalvården att behöva byggas ut kraftigt och regeringen säkerställer nu att den påbörjade utbyggnaden kan fortsätta och växla upp framöver. Och för det tredje, säkerhetspolisens operativa förmåga behöver anpassas till säkerhetsläget, det vill säga stärkas. Och det är den, ska vi säga, ekonomiska del som är ny för dagen. Om jag ändå får börja med polisen. Polistätheten, det ska åtminstone motsvara genomsnittet EU har sagt. Tillväxten måste ske lokalt, vi måste få fler synliga, fler närvarande, fler tillgängliga poliser. Vi vet att det är utomordentligt viktigt ur ett brottsförebyggande perspektiv. Vi vet också att vi behöver lokalt stärka upp med utredare så att vi kan klara upp fler brott framöver. Vi har säkerställt genom tidigare budgetar tillväxt till och med 24. Nu tillför vi ytterligare medel för att säkerställa tillväxten framåt. Polismyndigheten får det de önskar för tillväxten och det är viktigt för inte bara för myndigheten utan för våra möjligheter att resurssätta den omställning av politiken som vi nu driver igenom. För hela perioden 23-26 ger sammantagna ökningar till polisen 10 miljarder kronor. Det motsvarar en ökning på 27% under den tiden. Det råder ingen tvekan om att fler personer kommer att sitta i fängelse och sitta i fängelse längre framöver. Det drivs av flera olika saker. Dels verkligheten, samhällsproblemens vidd och djup. Dels att nya effektivare verktyg, metodutveckling i polisen etc. kommer att göra att fler brott kommer att klaras upp. Också fler grova brott som innebär långa fängelsestraff. Och till det kommer de straffrättsliga reformer
både på kort sikt mer spetsiga riktade mot gängkriminaliteten och mer genomgripande systemförändringar på lite längre sikt vad gäller straffen som regeringen och Tidöpartierna lägger fram, som också förstås kommer att skapa ett ökat tryck på kriminalvården. Och jag vill understryka två saker. Det ena är det uppenbara att utbyggnaden av kriminalvården kommer igång alldeles för sent. Kriminalvården har ingen egen skuld alls i det, utan det är ju avsaknaden av framsynta politiska beslut som gjorde av tidigare regeringar att den tillväxten inte kom igång. Och därför måste vi nu hantera situationen både på kort och lång sikt. Det andra som jag vill säga i den delen är att den här regeringen kommer ta ansvar för den här situationen och tillföra kriminalvården de resurser kriminalvården behöver för att på ett ansvarsfullt sätt med bibehållen kvalitet i verksamheten också kunna möta dagens situation. Åren 23-26 så beräknas alltså anslaget för kriminalvården öka från 14,1 miljarder till 22,6 miljarder. Det är en ökning på över 60%. Det som är helt nytt för dagen, det gäller budgetsatsning ägnad att stärka säkerheten och återupprätta tryggheten i Sverige med sikte på Säkerhetspolisen. Ni känner alla till hur säkerhetsläget har försämrats över tid. Och vi har nämnt ett av de mest potenta hoten mot den inre säkerheten, den grova organiserade brottsligheten. Hotet kommer från fler håll. Främmande makt, statliga aktörer som på olika sätt främjar sina nationella intressen på ett offensivt sätt mot Sverige. Vi vet också att attentatshotet, alltså hotet från terrorister och våldsbejakande extremister har ökat som en följd av det att terrorhotsnivån höjts här i augusti från en 3 till en 4, från ett förhöjt till ett högt hot på den 5-gradiga skalan. Allt det här gör förstås att vi också resursmässigt måste möta det här hotet med förstärkningar av Säkerhetspolisen. Säkerhetspolisen behöver öka sin rekrytering för att intensifiera arbetet med kontraspionage och kontraterror. Det handlar om att förstärka, bredda förmågan att identifiera, bedöma, reducera andra staters olovliga aktiviteter i Sverige, men också hotet från våldsbejakande extremister och terrorister. Det handlar också om att intensifiera utbytet med viktiga partners i andra länder. Till bilden har också ett behov av att i ljuset av det förändrade omvärldsläget också stärka skyddet av den centrala statsledningen. Men också den tekniska förmågan, alltså att kunna möta de här hotaktörernas aktivitet digitalt. Det finns med som en bakgrund till den resursförstärkning som nu sker. Säkerhetspolisen tillförs 180 miljoner 2024. Och totalt ökas därmed Säkerhetspolisens anslag med 339 miljoner kronor nästa år. Det motsvarar en ökning av anslaget med 16%. Och tillsammans med de tillskott som regeringen föreslog i förra årets budget så beräknas anslaget öka från 2,1 till 2,8 miljarder mellan åren 23 och 26. Det motsvarar en ökning med 33% under den tiden. Sammantaget menar vi att de här förstärkningarna av Säkerhetspolisen ger den myndigheten ännu bättre, helt nödvändiga förutsättningar för att kunna bidra till att skydda Sverige utifrån det försämrade omvärldsläget. Får jag bara säga några korta ord avslutningsvis för att betona det jag och statsministern också betonade inledningsvis, nämligen vikten av att se hela rättsväsendet i det här. Jag brukar själv undvika ordet rättskedja därför det antyder att exempelvis domstolarna är delen kedja av ren brottsbekämpning. Så är det inte. Domstolarna har ett bredare uppdrag inklusive att värna rättssäkerheten i många av de delar som vi nu så att säga trycker fram. Domstolsprövningar av användningen av hemliga tvångsmedel och annat. Med det sagt så är det naturligtvis så att det vi nu gör när det gäller inte minst bekämpning av den grova organiserade brottsligheten får ju följdkonsekvenser för hela rättsväsendet. Och därför är det viktigt för oss att resurssätta helheten så att allting hänger ihop. Får jag då bara nämna tre korta grejer. Åklagarmyndigheten behöver fortsätta anställa fler. Den resan inleddes förra året och vi kommer att
hålla i den och ge åklagarna nu de resurser de behöver för att kunna fortsätta sin tillväxt, för att kunna bidra till att möta hotet, inte minst från den grova organiserade brottsligheten. Även domstolarna måste få förstärkningar. Vi tillför 59 miljoner mer i år. Om man tittar på 2023 och jämför med anslaget då för 2024 så ser vi totalt sett en ökning med 300 miljoner. Oerhört viktigt för oss att följa domstolarna nära så att de har kapacitet och resurs att vara med och hantera den här situationen. Jag vill också nämna en sak som inte är jättemycket pengar men som är ändå väldigt betydelsefullt. Och det gäller vittnen. Statsministern nämnde ju inledningsvis reformer rörande anonyma vittnen. Vi vet att vi går fram med straffskärpningar som handlar om att gå på de som hotar vittnen. Det är också viktigt att säga att vi måste, trots att vi vet att många vittnen tystnas, på olika sätt, inte bara med, ska vi säga, reformer utan även med information, upplysning och stöd, bidra till att fler människor vill och vågar vittna. Brottsoffermyndigheten tillförs resurser i det syftet. Och det tycker jag är viktigt att säga i det här sammanhanget. Så avslutningsvis, som statsministern inledde med att säga, i ljuset inte minst vad vi upplevt under det här året, som ju då i sin tur sker i ljuset av ett utomordentligt mörkt rekordår då i mörka termer 2022, med de 62 dödliga skjutningarna att jämföra med Norges 4, Danmarks 4, Finlands 2. Vi har hela tiden sagt att det kommer att ta tid att vända den här utvecklingen. Det hade tagit kortare tid om mycket av det som vi nu vill gå fram med hade fått stöd redan för 4 år sedan när vi förde fram det i ett skarpt läge i riksdagen. Med de här resurserna menar vi i alla fall att vi har goda förutsättningar att få full effekt av de reformer som vi nu genomför på olika områden ägnade att stärka medborgarnas trygghet och säkerhet och i förlängningen värna det fria och öppna samhället. Tack för det, Gunnar Strömmer. Som vi sa i regeringsförklaringen, uthållighet och otålighet. Det är en nödvändig kombination. Ordet är öppet. Så där, nu öppnar jag upp för några frågor. TT? Jo, de här 21 miljarderna som vi tänker tillföra rättsväsendet fram till 2026. Tänkt att finansiera hela er politik då, även det nya polismålet om att nå EU-genomsnittet och även all utbyggnad från kriminalvården? Är det liksom notan för er rättspolitik? Ja, man kan säga att det är notan för vår rättspolitik under en tid som vi kan överblicka eller överblicka med den här budgeten. Jag menar, polisen kommer ju sannolikt behöva fortsätta växa också efter, så att säga, den period som vi nu överblickar. Och vi vill ju säkerställa en långsiktig tillväxt även efter vilket år vi nu jobbar på, 2027 eller vad vi nu är. Så det är klart att en tillväxtresa som ska nå till det där snittet kommer ju behöva fortsätta även därefter. Samma sak gäller ju kriminalvården. Vi har ju lagt ut på kriminalvården nu att göra, ska säga, en långsiktig planering. En långsiktig utbyggnadsplan som sträcker sig bra mycket längre tid än de år som vi nu, så att säga, täcker av. Men å andra sidan är det också viktigt att säga att en sån planering innehåller förstås kostnadsdrivande tillväxt, men också andra reformer. Exempelvis fick vi en delredovisning här om veckan med möjlighet att förtäta kriminalvården på ett sätt som motsvarar 3-4 fullt utbyggda anstalter. Så att vad det sen kommer att landa kostnadsmässigt, det är så att säga en senare fråga. Men det är helt riktigt att, så att säga, de fulla konsekvenserna av samhällsutvecklingen och den politik vi nu driver, de kommer vi ju inte se, så att säga, redan inom några år utan också efter den budgetperiod som vi nu överblickar. Mm. Och det är väl som att ta lite grann lärdomen från försvarsbeslut. Alltså långsiktighet i AO. Ska man få trovärdighet i att allt hänger ihop, då måste man veta att de investeringar man gör ett år, de har budgetmedel även nästa år, nästnästa år. Och det där tycker jag är en otroligt stark lärdom från försvarsbesluten. Vi går över till TV4. Ja, ni skulle satsa på åklagarmyndigheten, sa ni, och på brottsoffermyndigheten. Men det var inga siffror där. Hur mycket kommer åklagarna få? Kan jag gå tillbaka? Nej då.
Gunnar var snabb för en gångs skull. Ja, jag vet inte alltid min starkaste grena, men jag har naturligtvis siffrorna här. Då ska vi se. Åklagarmyndigheten. De har begärt ökade resurser på 50 miljoner kronor från 26 för att möjliggöra den tillväxt de nu har inlett. Vi tillför att de tillförs redan nu 24, så vi tidigare lägger de anslag som de har begärt just för tillväxten. Men skjuter till de som de så att säga begär. Sen var det Brottsoffermyndigheten. Nu talade jag ju inte om myndighetsanslaget, utan jag talade om den här särskilda vittnesstödssatsningen. Okay. Och den uppgår till totalt 6 eller 8 miljoner över ett par år. Och jag sa ju att det är ingen jättestor summa, men i sammanhanget vill jag ändå understryka vikten av den typen av satsningar också för att kunna understödja reformagendan i stort. Mm. Vi hinner med en fråga, SVT. Ja, jag tänkte fråga Ulf Kristersson mot bakgrund av den senaste veckans skjutningar. Statsministern säger ju ofta att det kommer bli värre innan det blir bättre. Jag tror många undrar nu, hur mycket värre ska det behöva bli innan det blir bättre? Det tror jag ingen kan svara på. Det här går ju i vågor och nu är vi inne i en extremt destruktiv våg som ju ytterst beror på det våldskapital som de här grupperna har. Så att vi kan ju inte, det går inte att säga, det går bara att säga att om vi inte gör annat än vi gör idag så kommer inte rättsstaten rå på de här människorna, det är det jag säger. Och det jag säger också att hade vi gjort det här tidigare hade det varit bättre, nu gör vi det nu. Men det är alldeles uppenbart, om Sverige fortsätter behandla grov brottslighet som vi har gjort de senaste åren, då kommer vi inte vinna det här. Och vi ska vinna det här. Och därför också säga att man ska veta att vi kommer göra det som krävs. Jag tycker vi har lärt oss från andra länder. Jag brukar ofta säga danska straff för svenska brott. Men det menar jag också en dansk attityd i mycket högre grad. Jag träffade ju Danmarks statsminister Mette Frederiksen och rikspolischefen i Danmark. Och gick igenom deras långa resa. Jag har tidigare träffat New Yorks borgmästare. Jag kommer göra det igen nu. För att diskutera vad de gjorde. Vi pratar alltså om mångåriga satsningar och straffskärpningar och operationer för att bryta såna här riktigt destruktiva system. När polisen säger att det är 30 000 personer, 30-35, det är som att hela min hemkommun Strängnäs skulle bestå bara av människor med kopplingar rakt in i organiserad kriminalitet. Det här har vi aldrig stått inför tidigare i Sverige. Det här säger jag inte alls för att på något sätt göra upplevelsen att det här inte går, tvärtom. Men vi måste inse att vi måste göra många saker. Den här lite svenska attityden att vi prövar och vi väger olika hänsyn mot varandra. Den attityden, den kan inte i längden stå i vägen för att vinna det här slaget helt enkelt. Så där då avslutar vi dagens pressträff. Justitieministern kommer finnas tillgänglig för enskilda intervjuer. Tack så mycket. Tack Gunnar. Tack själv.